sista tredje matchen mot Färjestad. Då fick han ju massor av chanser i Riksdagen, men fick inte på mål. Här kommer Bergqvist, vilken fart och vilket mål! Vilket mål av Jonas Bergqvist! Och sen då mötte vi Finland, våra stora rivaler genom åren och i VM-turneringar. Och den här matchen visade sig att det skulle bli väldigt spännande och intensiv. Och svenskarna försöker och försöker. Måste få fram framför mål. Och målvakt, du styr